tre artiklar ifrån helgen kastar man in i en liten tidsmaskin. Jag ska komma till det, med första artiklarna. Det ena handlar om att Yandex, som är Rysslands motsvarighet till Google. Precis som Google har en nyhetstjänst, precis som vi har Google News eller vi har Omni för den delen så har man en aggregeringstjänst som aggregerar nyheter. Och för ett tag sedan så kastar man lagstiftning över den här. En speciell lagstiftning för nyhetsaggregatorer som gör dem ansvariga för innehållet i varenda artikel som de aggregerar och algoritmiskt samlar ihop och sen publicerar vidare. Och det här har blivit som en våt filt över, över Yandex nyhetstjänst. Man har gått från över 7000 källor till under 1000 källor. Och det är i princip bara statskontrollerade medier som kommer ut där nu. För det är det enda sättet för Yandex att se till att de inte, att de inte blir åtalade. Det är inte bra. Sen har vi Snapchat som går ut i en, i en artikel här nu och slår sig för bröstet över hur, hur duktig man har varit på att hålla rent ifrån fake news och andra otrevligheter i sitt nyhetsflöde. Och det gör man genom att, som man säger, ha ett extremt litet antal källor som algoritmerna kan gräva bland och stoppa in där. Och man har också en armé av redaktörer som är oerhört kritiska mot vad man, vad man låter trilla in i det flödet. Och det kan vi tycka är bra men vi kan också konstatera att det blir ett väldigt, väldigt smalt nyhetsflöde där. Och sen den tredje artikeln, det är en, en insändare i Hallands nyheter, från början publicerade i varbergs Det är en, en, en samtalsterapeut som jobbar mycket med skolor, skriver han. Som är upprörd över att vi i barnens surfplattor och, och mobiltelefoner, datorer och sånt som de får tilldelat av skolan faktiskt kan komma åt och surfa på par. Att det inte finns filter instoppade där. Han säger nog ingenting om, om allt våld man kan se på nätet men tydligen så tycker just han då, Jonas här i det här fallet, att, att porr är, är det olämpligaste som finns. Och så ropar man på filter och, och vill begränsa tillgången. Man vill styra vilka källor och vilka kanaler som man ska kunna komma åt i, i de här enheterna. Och det är en diskussion som jag känner igen jätteväl från mina två år som internetchef i Helsingborg. För då var det också Halla det var ett antal föräldrar som väldigt hårt drev att vi måste införa filter på vårt wifi. För att eh, i och med att vi har öppet wifi i Helsingborg, även på skolorna, så menar man att då kan ju barnen komma åt och, och surfa porr. Var det där också. På andra skolor så har det mer handlat om att man kommer åt tjänster som ASG och, och eh, andra tjänster som man då för stunden tycker är, är grogrund för näthat och mobbing och, och så märkligt nog här ändå så, så pratas det väldigt lite om, om våldet. Så att vi, vi, det är väldigt uppenbart att det här handlar om en slags moraliskt förhållningssätt till vad som är okej okay och vad som inte är okej. Okay. Och det är en moral som alla får lov att sitta på. Jag tycker det är okej. Okay. Men det är ett problem när vi ska försöka aggregera det och göra det till någonting gemensamt och sen så ska vi kasta offentlighetens filter över det där. För vi är ju inte överens om vad som är olämpligt. Du och jag är garanterat inte överens om var gränsen går för vad som är lämpligt och vad som är mindre lämpligt för en treåring eller för en sjuåring eller för en femtonåring eller för en vuxen. Och Om vi sedan lyfter det där till det faktum att vi i Sverige idag har inte bara en kultur utan vi har många kulturer. Där vi vet att vissa kulturer, till exempel tycker att kvinnan ska skyla sig eller där vi vet att, att vissa kulturer tycker att eh, teckningar på profeten Mohammed det är inte okej. Okay. Vems gränser är det då som ska gälla? Alltså, var ska vi dra gränsen för vad som är lämpligt och vad som är olämpligt? Om vi inte stenhårt är, liksom, är tydliga med att den gränsen går vid vad som är olagligt. För så här var det i Helsingborg. Det är klart att vi hade filter. Vi hade till exempel Rikspolisstyrelsens barnporrfilter låg ju på naturligtvis. För barnporr, det är ingen tvekan om att det är olagligt och då ska gränsen gå där och då ska det bort. Men annars, utöver det så har vi ju en, en lagstiftad informationsfrihet i det här landet. Och jag har jättesvårt att förstå att man inte kan liksom göra kopplingen att när staten eller kommunen eller skolan går in och börjar filtrera och skära i detta så är vi ute på ett slutande plan. Om vi tycker det är för långsökt att dra linjen hela vägen till bilderna på Himmelska fridens torg där hela världen kunde se bilder på den här protesten med den ensamma mannen emot stridsvagnen. Så kunde kineserna bara se bilder på ett blomsterhav och lyckliga människor på det där torget. Om vi tycker att det går för långt så kan vi bara jämföra den amerikanska och den svenska generella uppfattningen om vad som är okej okay när det gäller att visa ammande kvinnor till exempel. Där det har varit ett jäkla liv här i Sverige på hur hårt, inst hur hårt, hur hårt Instagram och Facebook slår ner på, på den sortens bildmaterial som vi här hemma tycker är alldeles självklart. Är ni med på vad jag menar? Att här är ett problem när vi tycker att vi gemensamt ska filtrera och bestämma utöver det som är olagligt och börja tassa in på det som är olämpligt. Jag tror inte det är bra. Jag är nyfiken på vad du tycker. Låt diskussionen sätta igång.